Hallå gänget och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Nu sitter vi här än en gång, dotter och far. Hej hej. Och vi sitter även i våra Team Ahlborg tröjor. Och jag måste ju också förtydliga att vi har inte tryckt upp de här själva. Utan det var typ bara något företag som frågade, tjena, skulle vi kunna få skicka ut ett par tröjor till er familj? Vi bara absolut. Och som dess har vi använt dem varje dag. Det Team Ahlborg tänkte hitta på idag är, vill du försöka förklara eller? Ja, det är någonting som heter matrullett. Nej. Nej, men nästan. Det heter typ drive-through roulette, ja, eller en del, ja. Skitsamma. Det går ut på helt enkelt är att vi ska åka fram till Max Drive-in. Och sen så ska vi bara säga till dem att vi vill ha exakt det som bilen framför beställde. Och så ska vi även säga att ni behöver inte säga vad det är. Så det är väl det som är själva rouletten. Lite gamble, kul, lever farligt. Kan bli vad som helst. Spänning i vardagen. Ja. Ja, vi får se. Antingen får vi liksom en cheeseburger att dela på, eller så får vi flera mål. Alltså, det är ju det som är det roliga med det här då. Att vi inte vet vad vi ska käka. Så jag tänker bara att vi gör det här. Ni kommer självklart få se allting. Jag hoppas det ens går. Vi är jävlar nu. Jag tror inte att det är så många youtubers som har gjort det här på Max i Gävle, så att de kanske kommer att jättefira det, jag vet inte. Vi försöker, vi hoppas att det går vägen. Och sen tänker jag att vi gör någon liten minimukbang av det vi får när vi kommer hem. Vad säger du om det? Ja, men alltså, underbart. Annars då? Bilen går bra? Ja, bilen går jättebra. Ja. Absolut. Jag hoppas i alla fall på något riktigt jävla grisigt. För att jag var ute igår, lite bakis idag. Det här är liksom det första jag äter idag. Så att jag är vrålhungrig. Och det här kan bli spännande också. För jag är ju en sån som typ beställer samma varje gång jag är på Max. Så att typ de enda början jag har provat därifrån är typ så här originalbörjan och halloumibörjan. Så att det är mycket möjligt att vi får någonting som jag aldrig har provat förut. Så det kan ju också bli kul. Men jag hoppas inte på en jävla fiskburgare. Det är väl typ det enda som jag känner nej, tack. Då får vi väl åka in igen. Men då blir det ju fusk ju. Ja, nej, en gång. Vi vill ju ta det vi får. Ja, absolut. Nu är vi framme, då gör vi så. Det är bara rätt in i kön. Och jag kommer självklart låta pappa sköta snacket. Jag känner att det blir roligast så. Ja, men det finns ingen på drive-in. Nej, då får vi stå och vänta. Vi väntar här då, så får vi se. Ja, var det ingen som var ute i Gävle igår? Jag. Ja, precis. Men det kanske är att det är ingen som kan köra bil idag då. Ja, det vill jag. Seriöst? Tog du med det kort? Gjorde inte jag. Nej, vi säger att det är ett sponsrat inlägg. Det går ju. Nej, men alltså jättebra är det. Verkligen. Alltså, särskilt om man är hungrig så tycker jag att då ska man verkligen prova det här. Nu kommer den. Ja, okej. Okay. Nej, hon åkte och parkera. Nu ser ni mina pyjamasbyxor också. Fashion guru. Två killar. Yes. Vart ute. Nu så. Här har vi vårt offer. Ja, tack för det. Du, vi har lite beslutsångest. Vi skulle vilja beställa precis det bilen framför beställde. Ja, okej. Okay. Ja, och säg inte vad det är. Nej. Jag kör på det. Ja, kör på det. Så, nu kan ni ta det här. 160 kronor. Nu kan ni parkera på 143 så kommer vi ut maten. Ja, tack. Hej då. 160 spänn. Alltså. Två killar har beställt 160 spänn. Det gör jag ensam. Ja, precis. Så hamnar du fucking bakom bilen. Att leta. Men lugn. Men jag blir upprörd. Jag är skithungrig. Men nu blev det så här. Det här är roulette. Ja. Spela aldrig roulette om du inte vet vad du ger in på. Okej, och nu kollar vi inte på sen förrän du kommer hem. Nej. Wimba weppa, wimba weppa, wimba weppa, wimba weppa. The lion sleeps tonight, the weppa wimba weppa. Filosofi, Hakuna Matata. Tack, hej då. Okej, nu kollar inte jag. Det luktar kyckling, ja. Jag har nuggets luktar det. Eller? Ja. Det är typ kycklingsallad eller nuggets.
Det luktar kyckling. Mm. Men jag vet inte riktigt. Jag tror typ att vi har fått nuggets utan dipp. För de där killarna såg så jävla torra ut. Mm. Det hade varit så typiskt. Nuggets utan dipp och typ vatten. Och utan fritering. Nu är vi hemma. Nu ska vi liksom, nu börjar det. Team Alborg är redo. Nu blir det en unboxing här. Fan vad spännande. Mm, verkligen. Suga. Nej men alltså, snälla. Ramlösa. Nej men du, alltså. Driver de? Och så här. Du kan inte ha beställt vatten. Det är vatten. Nej. Det är en vatten och en Ramlösa. Nej. De har beställt fucking water. Kolla. Det är vatten. Men. Nej, alltså det här är inte okej någonstans. Alltså, vilken vill du ha? Jag kan inte i fred dricka med kåltyran. En vanlig vatten och en granat. Ja, det börjar inte skitbra, men vi fortsätter. Åh, yes! Du fick du i alla fall lite. Pommes. Två pommes. Mm-hmm. Och så en låda här. Åh, dipp också! Åh, de hade beställt dipp i alla fall. Yes. Och det är goda dipper. Tre dipper. Det är green and garlic. Och sourcream och pepper. Inte det här våra favoriter typ? Jo. Ja, det var allt. Men jag har ingen aning om vad det här. Ja, det där står ju. Crispy, det där är veganska nuggets. Veganska? Mm. Ja, jag tror det här är vanliga och det är veganska. Här ser ni, det här är crispy nuggets. De veganska och det här är vanliga. Mm. Så det vi fick var helt enkelt vatten, Ramlösa, pommes, nuggets och dipp. Ja. Mm. Precis, ja. Ja, alltså, jag föredrar ju burgare, men... Mm. Nu blev det som det blev. Ja, nu blev det som det blev. Vi får väl prova. Och jag har faktiskt aldrig ätit det här, så jag tror att det här... De där veganska är faktiskt jävligt goda. Jag har aldrig ätit vanliga, jag bara ätit veganska. Men veganska, vad är det? Det är inga djur eller mjölkprodukter. Men alltså, kyckling är djur. Mm, det är inte kyckling. Vad är det då? Det fan vet jag. Men då kan det inte vara kycklingnuggets eller? Crispy nuggets. Ja, nu förstår jag inte. Alltså det... Men vi smakar kyckling. Kolla om du känner någon skillnad på de där två. Det här är kyckling. Mm. Ta mitt vatten då. Ja. Skål. Är det mycket skillnad? Alltså, om vi ska göra en riktig test då, det måste vara utan dressing, nu ska vi se. Jag tycker nästan att de där är godare än de veganska, alltså. Men det är för att du gillar kyckling. Ja. Då. De här är lite saftigare och har lite mer kycklingsmak. De vanliga. Mm. Mm. Men det är klart att det är kyckling, men alltså de är lite saftigare också. Men... De här har jag också kycklingsmak. Den är green and garlic. Ska prova den då. Vad var det? Sour cream and pepper och green and garlic. Mm. Mm, båda är jävligt goda. Ja, det var ingenting som jag skulle åkt fram till luckan och beställt själv. Jag tar hellre dem ganska. Ja, men det spelar ingen roll. Det hade varit så jävla gott med cola dock. Nu blev det inte. Men man åker väl inte till Max för att beställa vanligt vatten. Det lär man ha i kran. Ja, men kanske skulle du inte åka bil. Ja, för backar du dem? Det är vidrigt beteende att beställa vatten. Jag har lite bad hair day idag. Du då? Mm. Nej, idag har jag lyckats enormt. Jag har faktiskt klippt mig idag. Jaha. Mm. Fint. Ja, tack. Men jag klipper mig själv. Så att jag behöver inte boka någon tid. Ja, med mig själv då. Men... Annars är det bara att gå in i badrum och så. Jag glömde att säga det här. Vi åker faktiskt till Marbella hela familjen om typ 2-3 dagar. Onsdag. Mm. Så då kan ni förvänta er lite vloggar. Mm. Då ska vi prova spela paddel igen. Ja, det är så jävla kul. Ja, och sen sa vi att vi skulle leta rätt på något gym. Ja. Och sen så är det ju, skulle vi kunna ut och typ ta en jogg på stranden.
man blir inte jättemätt eller? Nej, men... Men alltså, bra förrätt. Mm. Kanon. Det rekommenderas. Så, vill du ha mer vatten så kan du hämta. Tack, det är bra. Ja, hörni. En kort liten video bara. Den hade ju kunnat bli längre, men vi fick ju liksom inte så mycket mat att jobba med. Då. Men, som sagt, förrätt. Ja, rekommenderas. Kanske blir kebab till varmrätt. Vi får se. Ja, men vi får, men alltså någonting mer blir det idag, det är helt klart alltså, i alla fall. Vi kan inte leva på det här eller liksom vatten och sån här vegetarisk friterad kyckling, låtsas kyckling. Nej, det går inte. Men det var roligt att prova. Så att kan rekommenderas, men du måste ha bil. Kul att ni kollade. Vill ni ha fler såna här videos? Hej då. Vi avslutar med så här. Innan jag lägger på så tänkte jag faktiskt bjussa på en liten haul i samarbete med Chiquelle. Jag skulle nog sorgligt nog vilja påstå att sommaren nu är över. Och därför är det hög tid att spana in lite höstkläder. Så nu hoppas jag och Chiquelle kunna ge er lite inspiration. Och jag har ju såklart också en rabattkod som är LIN20 och den gäller på hela sortimentet förutom rea och beauty. Och här har vi då första outfiten. Alltså hur fräsch? Svar jättefräsch. Det är först den här sjukt fina stickade tröjan. Och jag kan lova på allt att den sticks absolut ingenting, inte på mig i alla fall. Och den passade ju så äckligt bra ihop med den här silkeskjolen. Nu knöt jag upp tröjan lite så att ni ser kjolen bättre. Men alltså, det här var så jävla bra. Det här är typ det fräschaste jag haft på mig på hela året. Okej, vad är det som sker? När man inte trodde det kunde bli bättre, och så blir det typ det. Se på det här. Okej, först har vi då kanske universums skönaste bralla. De här är också i sånt här underbart silkestyg. Och alltså, de här byxorna föll så fint. De har resår i midjan, så det är liksom inget som sitter åt eller är obekvämt på något sätt alls. Och längden var liksom bara hur klockren som helst. Och sen har vi alltså den här toppen. Enkel men ack så snygg. Den ser nästan lite typ avklippt ut. Och det älskar jag. Jag måste ju typ också bara slå ett slag för Chiquelles fantastiska skinnjacka. Alltså den här funkar jämnt, jämnt, jämnt. Den är så snygg, den är så bra. Nej, men alltså kolla in den här magiska, perfekta polotröjan. Alltså först och främst färgen. Hur snygg är den inte? Och materialet, jag älskar det här ribbade. Polokragen är liksom perfekt höjd. Och sen, mina vänner, kolla in de här jeansen. Alltså hur perfekta? De här satt verkligen som en smäck. Och jag älskar liksom det här avklippta. Och om man inte skulle vara ett fan av de här tajta polotröjorna så är ju Chiquelle som tur är också proffs på de här lite större. Och tro bara på mig när jag säger att det här typ är den mysigaste tröjan jag någonsin haft på mig. Alltså ni kommer inte vilja ta av den. Alltså tänk bara en regnig höstdag och bara kunna typ dyka ner den här kragen. Alltså det är så mysigt. Och är man istället för lite färg i höstmörkret, ja, men då löser Chiquelle självklart det också. Alltså kolla in den här. Det här är alltså samma tröja som den senaste jag visade, fast i en annan färg då uppenbarligen. Och de här är ganska långa, alltså det är typ precis på gränsen att jag kan ha en sån klänning. Men då är jag ganska lång, jag är typ 1,76. Så är man kortare än mig så tror jag absolut att den här skulle funka som klänning också. Nästa och sista plagg är faktiskt en klänning. Och alltså kolla de här puffärmarna. Hur nice. Nu ska svart alltid vara så jävla svårt att visa på kamera. Men jag tror och hoppas att ni ser detaljerna på ärmarna. Och den här har ju också en liten polokrage. Ni ser att den är liksom ribbad här på ärmarna och på kragen. En jävligt till stickad klänning helt enkelt. Glöm nu för guds skull inte koden LIN20.
Tack Chiquelle för ett strålande samarbete. Tack för att ni har kollat på den här videon. Puss och kram. Vi ses.